Ja, mina damer och herrar, vi är på den 7/7/2014 och atleten Hjalmar Gösta Evald Ottmar Edlund ska göra ett världsrekordförsök. Det vill säga slå sitt eget rekord på, vad var det hittills? 21. Ja, du kör när du vill. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio, elva, tolv, tretton, fjorton, femton, sexton, sjutton, arton, nitton, tjugo, tjugoen, tjugotvå, tjugotre! Ja! 23 stycken! Give me five! Underbart!